Det var godt. På en film også derovre. Der var det sjovt. Det er flot her, ikke? Ja. Daniela, er det ikke spændende at skulle ud og sejle med sådan en kabelfærge? Jeg prøver det her. Säg mig, varför blir det alltid så? Någon där uppe måste ha sett mig och tänkt att nu så är det väl ändå hennes tur. Er du kaptajn? Ja. Min Nej, det er tur ikke. att träffa Ja. någon Jeg kan ved som den vet vad jag behöver. Det kan man gøre. Det verkar som mina ensamma Skønt. dagar. Nej, nu er det sommerferie. Så det ikke. Nå, det er det. Han. Det er det. Ja. En egen ängel i en säng. Som om himlens alla små stjärnor Hvad så, piger? Går det godt? Ja, de snakker lige om, de godt vil have en is. Nå, det er det. Det er det, det handler om. Det er, kan I se kablet dernede? Det er trukket over det. Ja. Her har vi Jytte Frederiksen. Der er kablet nede. Och jag reste runt jorden, men du fanns här mitt framför mig. Hvad siger du? Och Gud vet vad jag hade gjort och hur jag hade mått om jag inte träffat dig. Der er mange vandmænd her. Levde som en frö för vinden, fick kärlek där jag fick den och dagen som den kom. Men jag har dig nu som vet vad jag behöver. Det verkar som mina ensamma dagar alltid är över. Så er I kommet på Danmarks mindste færge. För jag har himlen runt hörnet. Det er det. En egen Der kan lige være ängel i en säng. Som om himlens alla små stjärnor Det er rigtig hyggeligt. sjöng för mig. Med bare til jer. Och de sjöng för dig i en underbar refräng. Du är himlen runt hörnet för mig. Om 300 meter fortsat lige. Jag har himlen runt hörnet. Jag har himlen. Egen ängel i Kæmpe færgehavn, vi kommer til. egen ängel i säng. Himlens alla små stjärnor sjöng för mig. Och de sjöng för dig. Jag har himlen runt hörnet. Jag har himlen runt hörnet. Hvad siger du?